I min förra video så tog vi och tittade på hur det går till när man rubbar jämvikter genom att sätta till mera utav en reaktant. Eller för den delen hur det går till när man rubbar en jämvikt genom att sätta till mera utav en produkt. Eller man tar bort en reaktant eller man tar bort en produkt. Men det finns ju flera sätt att rubba jämvikter på och de ska vi ta och prata om nu. Man kan späda en reaktionsblandning till exempel, eller minska på trycket om det är gaser som reagerar. Eller man kan öka trycket eller se till att alla koncentrationer ökas på något annat sätt. Eller så kan man faktiskt ändra temperaturen också. Alla de här grejerna är olika sätt att rubba jämvikter på och vi ska titta på dem mer eller mindre matematiskt. Först och främst, vad händer när man späder en jämvikt? Då ska vi börja med att titta på en kul reaktion. Här har vi en skojreaktion. Det är järn-3-joner som reagerar med 10 cyanatjoner och så står det jämvikt med järn-10 cyanatjoner. Och de här jonerna tycker jag faktiskt att du ska lära dig också. Det här, det är alltså en 10 cyanatjon. Ringer in det och skriver i dina anteckningar också. Och det här, det är en järn-10 cyanatjon. I alla fall, de står i jämvikt med varandra. Och vi tar och tecknar jämviktskonstanter för den här reaktionen som vanligt. Det är produkterna dividerat med reaktanterna, i det här fallet då järn-10-cyanatjonen, dividerat med koncentrationen järnjoner och koncentrationen 10 cyanatjoner. Nu ska vi göra så här att vi antar att vi har några koncentrationer vid jämvikt. Koncentrationen järn-10-cyanat, den säger vi att den är A. Och koncentrationen järn-3-joner, den säger vi att den är B. Och till sist koncentrationen 10 cyanatjoner kallar vi för C. Och det här är för att vi ska kunna göra ett allmänt matematiskt resonemang kring de här olika, kring vad som händer när vi späder på lösningen. Jag ska säga här. Vid jämvikt så gäller då att vi har det här uttrycket, jämviktskonstanten K, den är lika med A genom BC. Därför att det motsvarar det som står uppe i den här formen, uttrycket för jämviktskonstanten. Okej, så vi har att K är lika med A genom BC. Låt oss nu säga så här att vi späder till dubbla volymen. Vad kommer då att hända med koncentrationerna? Jo, de kommer att halveras. Och det betyder att koncentrationen järn-10-cyanat, den blir A genom 2. Och koncentrationen järnjoner, den blir B genom 2. Och koncentrationen 10-cyanatjoner, den blir C genom 2. Första frågan förstås, är systemet fortfarande i jämvikt? Det måste vi kolla. Och då ska vi räkna ut Q, koncentrationskvoten Q. Vi beräknar koncentrationskvoten Q. Och koncentrationskvoten Q, ja, den ställer vi upp på exakt samma sätt som jämviktskonstanten K. Så vi tar koncentrationen för produkterna dividerat med koncentrationen för reaktanterna här. Och eftersom vi nu har delat alla koncentrationer med 2 så ställer vi upp det och det kommer att se ut så här att vi får A genom 2 dividerat med B genom 2 gånger C genom 2 på det här sättet. Nu blir det alltså lite bråkräkning tillbaka till mellanstadiematematiken. Vi börjar med att multiplicera ihop de där två termerna i nämnaren. Och då får vi så här. A genom 2 dividerat med BC dividerat med 4. Och när man dividerar bråk med varandra så är det ju detsamma som att man multiplicerar med den inverterade nämnaren. Så vi får så här. Detta är lika med A genom 2 gånger 4 genom BC. Och om vi nu sätter detta på samma under samma bråkstreck så blir det här att vi får 2 gånger A genom BC. Men A genom BC, det var ju samma som K, jämviktskonstanten K. Så att vi får alltså att det här är lika med 2K. Vad är det vi har räknat ut för någonting? Jo, Q här borta är lika med 2K. Det betyder alltså att Q är dubbelt så stort som K. Och när Q är större än K så betyder det att reaktionen går åt vänster. Och du skriver också, precis som jag har skrivit här, att reaktionen järn 3 plus plus 10 cyanatjoner som står i jämvikt med järn-10-cyanatjoner, den kommer att gå åt vänster. Så när vi späder en lösning så kontrollerar vi här vad som händer med Q. Och då kan vi se vad händer med den reaktionen. Vad händer med jämvikten? Jo, den kommer i det här fallet att gå åt vänster. Vi tar och kollar på motsvarande för vad som händer
om man ökar trycket. Och låt oss titta på den gamla goa Haber-Bosch-processen på det här sättet. Vi har ju kvävgas plus 3 stycken vätgas som står i jämvikt med 2 stycken ammoniak. Som innan så tecknar vi jämviktskonstanten för den här reaktionen. Produkterna dividerat med reaktanterna, så vi får alltså ammoniak i kvadrat, ammoniakkoncentrationen i kvadrat, dividerat med kvävekoncentrationen gånger vätgaskoncentrationen upphöjt till 3. Om vi nu gör så här, på samma sätt som innan, så antar vi att koncentrationen av jämvikt är då för ammoniak så är koncentrationen A, för kvävgas så är koncentrationen B och för vätgas så är koncentrationen C. Och vid jämvikt så gäller då att vi får det här uttrycket att jämviktskonstanten K, den är A kvadrat dividerat med BC upphöjt till 3. Så det här är alltså värdet för K som vi ska använda. Nu tar vi och ökar trycket. Och det kan man göra genom att pressa ihop så att man får halva volymen istället. Och då kommer vi att dubblera koncentrationerna på så sätt då att koncentrationen ammoniak kommer bli 2A. Och koncentrationen kvävgas det blir förstås 2B. Och koncentrationen vätgas den blir 2C. Är systemet i jämvikt? Vi beräknar Q. Vi beräknar koncentrationskvoten Q. Som vanligt, vi ställer upp den, vi tecknar den exakt likadant som jämviktskonstanten. Men nu sätter vi in de nya koncentrationerna vi har istället. Alltså 2A upp till 2, där har vi ammoniakkoncentrationen. 2B, det är kvävekoncentrationen. Och 2C upp till 3, där har vi alltså vätgaskoncentrationen upp till 3. Vi tar och räknar ut de här kvadraterna, de här potenserna. Och då blir det så här. Att vi får 4a kvadrat dividerat med 2b gånger 8c upphöjt till 3. Och om vi förenklar det där lite grann så får jag att detta blir 4 dividerat med 16a kvadrat dividerat med bc upphöjt till 3. Vi förenklar ytterligare och ser att det här blir alltså 1/4 k. För k, det var ju lika med a kvadrat dividerat med bc upphöjt till 3. Så, vad har vi räknat ut här nu? Jo, vi har att q, det är 1/4 av k. Så q är alltså 1/4 så stort som k. Q är mindre än k. Så det betyder att den här reaktionen, Haber-Bosch-processen, den kommer att gå åt höger. Och precis som tidigare, så när man ökar trycket så får man kontrollera vad händer med q och vilket håll kommer reaktionen då att gå åt. Så tar vi och kollar också på vad händer om temperaturen ändras. Ja, nu vet du ju att det är så att temperaturen det är det enda som påverkar jämviktskonstantens värde. Så nu skriver vi faktiskt, när temperaturen ändras, då kommer jämviktskonstanten också att förändras. Så jämviktskonstanten, det vet du ju, den förändras inte om vi ökar eller minskar ämnenas koncentration. Och den ändras inte om vi ökar eller minskar trycket. Och den ändras inte om vi tillsätter en katalysator. Men, som sagt, om vi ändrar temperatur, då händer det grejer. För det första måste vi nu veta om det är en exoterm eller endoterm reaktion vi håller på att titta på. Så jag tar upp här och tar ett generellt exempel. Vi säger att A plus B står i jämvikt med C plus D plus värme. Det här är alltså en exoterm reaktion. Nu måste du tänka på vad Le Chateliers princip säger. Den säger ju att vi rubbar en jämvikt så kommer jämvikten att förskjutas åt motsatt håll. Det vill säga, det man fyller på i ena änden, det rinner ut i andra änden. Så om vi har den här reaktionen och vi ökar på med A plus B, då kommer reaktionen att gå åt höger. Här från A plus B kommer gå åt höger. Så att vi, tills vi åter får jämvikt. Och fyller vi på med mera C plus D, då kommer reaktionen istället att gå åt vänster. Tills vi återigen har jämvikt. Men hur blir det då om vi fyller på med mera värme? Vi tittar så här. Ökar på värmen, ja då kommer reaktionen att gå åt vänster här också. Men det som händer nu är att både koncentrationen C och D och koncentrationen av A och B kommer att förändras. Så att vi kommer att få ett nytt jämviktstillstånd. Och det här nya jämviktstillståndet, det gör då att vi får en ny
jämviktskonstant också. Så i det här fallet, när vi har en exoterm reaktion, så kommer vi få att högre temperatur gör att reaktionen trycks åt vänster. Vad händer då med jämviktskonstanten? Jo, jämviktskonstanten, den ser ut så här. K är lika med koncentrationerna C och D dividerat med koncentrationerna A och B. Om det nu är så att reaktionen går åt vänster, då kommer koncentrationerna C och D ju att sjunka. Samtidigt kommer koncentrationerna A och B att stiga. Och om det är så att koncentrationen utav, eller att täljarens värde sjunker och nämnarens värde stiger, ja då kommer K att minska. Så värdet på K minskar i en exoterm reaktion. Vi måste naturligtvis titta på hur det ser ut i en endoterm reaktion också. Tar vi en annan reaktion, fast den är återigen, den är helt generell. Vi tar E plus F blir till plus värme, så en endoterm reaktion, står i jämvikt med G plus H. Ta och lämna lite utrymme här framför dem, så ska vi se här, det ska fylla i lite i dina anteckningar. Det som händer nu, om vi tillsätter mera värme här, så ska vi titta på vad som händer med jämviktskonstanten K. Vi tecknar den ju så här. Koncentrationerna G och H dividerat med koncentrationerna E och F. Om vi nu tillsätter mera värme, då ritar jag en liten pil här. Det var därför jag tänkte att du skulle lämna lite utrymme framför. Vi ökar koncentrationen värme. Ja, vi kan inte öka koncentrationen värme. Vi ökar värmen helt enkelt. Då kommer reaktionen att gå åt höger. Och det innebär att koncentrationerna G och H kommer att öka. Och det, då kan vi titta vad som händer med jämviktskonstanten här borta också. Här, att koncentrationerna G och H, de kommer att öka. Samtidigt så innebär det att koncentrationerna E och F kommer att minska. Vi visar det här borta i jämviktskonstanten också. Så när vi tillsätter värme i en endoterm reaktion, så kommer reaktionen att förskjutas åt höger. Och kanske ser du redan nu då att det betyder att jämviktskonstanten kommer att öka i värde, eftersom vi förskjuter hela jämvikten åt höger. Så värdet på K ökar om vi ökar temperaturen. Försök nu inte att lära dig det här utan till att endoterma reaktioner, då skjuter vi reaktionen åt höger och då ökar den. Lär dig inte det utan till. Utan gör så här, att du anstränger dig att förstå hur det funkar när vi tillsätter värme till en endoterm eller en exoterm reaktion. Det är mycket bättre, för då kan du förstå mycket bättre vad det är som händer med jämviktskonstanten och vad det är som händer i endoterma och i exoterma reaktioner.